Välkomna till Riks. Försvarsminister Peter Hultqvist liknar konservativa vid grisar. Och med mig för att kommentera här i studion idag har jag Linus Bylund, tidigare riksdagsledamot och numera aktiv i podden Samtidigt och sverigedemokrat ska ju sägas också. Välkommen hit, Linus. Tack så mycket. Peter Hultqvist uttalande här om att det går inte att sminka en gris, det är fortfarande en gris, som han skrev i Dala-Demokraten. Vad har du att säga om det här uttalandet? Alltså det är ju ganska harmlöst, men det är harmlöst om en liksom vanlig människa säger det. När det är en försvarsminister som säger det till oppositionen så blir det, det luktar av humanisering, och avhumanisering är, menar jag, en antidemokratisk tendens. Och man har ju genom åren porträtterat sverigedemokrater för olika epitet, och man har kallat dem det ena och det andra. Bland annat då 2012 så liknade man Jimmy Åkesson vid en kackerlacka som skulle gasas ihjäl. Och det här var Länstidningen Östersund som gjorde. Vad säger du? Ja, men där har vi ju ett klockrent exempel på just avhumanisering. När man porträtterar någon som kackerlacka som ska gasas ihjäl eller dödas med gift eller någonting, då har man ju gått över, så att säga, gränsen. Och det är ju en tendens man ser i historien och även tyvärr i nutid i diktaturer där man utmålar de politiska motståndarna som djur. Och det är ju en mekanism som gör att det är lättare att ge sig på dem sen. Lena Råström Båstad, som alltså är partisekreterare i Socialdemokraterna, gick ju nyligen ut i en debattartikel där hon skrev att Moderaterna nu närmar sig extremhögern, och då syftar hon naturligtvis på Sverigedemokraterna. Men vad tror du är orsaken till att man uttrycker sig på det här viset? Ja, det är ju så att jag i alla fall gör bedömningen att Socialdemokraternas desperation är tilltagande. Vi hör Stefan Löfven säga saker som helt enkelt inte stämmer. Vi hör olika företrädare för det socialdemokratiska partiet, både i partiet och i Aftonbladet till exempel, hela tiden använda den här typen av skrämselpropaganda. Och det har ju varit en period, menar jag, där man har hållit sig lite ifrån det. Men nu är det alltså här igen, och det är väl inte någon, vad ska vi säga, raketforskning att räkna ut att det här handlar om desperation. Man vill inte att människor ska veta vilka Sverigedemokraterna är, och då målar man upp ett hinder, i det här fallet att de är hemska mörkermänniskor som man inte ska lyssna på överhuvudtaget, därför att de är helt enkelt rädda för att man förstår vilka vi är, och då kommer man att rösta på oss istället för Socialdemokraterna. Jag tycker jag känner igen den här retoriken från Europaparlamentsvalet till Europaparlamentet, ska jag säga, 2019. Mm. Då var det ju väldigt mycket att allt egentligen till höger om Centerpartiet var högerextremt. Och nu ser vi den här retoriken komma igen. Varför det? Ja, jag har också funderat på det där, för jag tror inte att det fungerar så bra. Jag tror att för varje person som märker att Socialdemokraterna helt enkelt ljuger istället för att prata politik och möta politiska idéer med argument, eller möta politiska idéer med egna idéer, så pratar man strunt. Ljuger, vinklar, svartmålar. Och jag tror att för varje person som förstår det här så har Socialdemokraterna ytterligare en väljare som aldrig någonsin kommer rösta på dem, utan snarare rösta på Sverigedemokraterna. Så jag förstår faktiskt inte riktigt själv, men det är en desperationshandling som syftar till att stoppa blödningen. Mm. Och den här liksom utmålningen av oppositionen som illegitim, skulle du vilja säga att det liknar situationen i många diktaturer, eller? Ja, det tycks vara så att det finns två parallella förklaringar, om man ska kunna säga. Det ena är ju att Socialdemokraterna tror att deras politiska ideologi är någon sorts norm, någon sorts sanning. Och avviker man från den, ja, då är man mörkerman eller fascist eller något annat. Det andra är ju, precis som jag var inne på tidigare, att man försöker i desperation då måla upp en skrämmande bild av motståndare så att ingen ska lyssna på motståndaren. Det är ju förintelsedagen idag, och Jonas Sima skrev ju en debattartikel i Aftonbladet där hon pratade mycket om hur högerpopulismen och nazismen, som hon nämner i samma mening, växer och blir allt starkare i Sverige. Och att, ja, men hur vi ser fara med att högerpopulister ska släppas in i maktens korridorer.
Och att Moderaterna nu är dörröppnare till de här krafterna. För de ska tidigare då ha lovat förintelseöverlevaren Hedi Fried att de inte skulle släppa in SD i värmen. Men vad säger du om det här? Det här är ju precis samma retorik som vi pratat om tidigare, fast kanske uppskruvad några hack. Och det gör mig ledsen, inte minst å alla överlevares och överlevares anhörigas och dödades anhörigas vägnar. Att Socialdemokraterna använder, alltså i det här fallet via Aftonbladet, använder alltså förintelsen som slagträ mot ett demokratiskt parti. Ett demokratiskt parti som vid minsta, vad ska vi säga, tecken på att någon företrädare skulle vara ens förlåtande mot nazism kastar ut den personen. Alltså det finns ingen substans i det här, utan det är bara ett kapitaliserande på en av världens absolut värsta tragedier. Samtidigt har ju Sverigedemokraterna haft företrädare som har sagt problematiska saker och som även åkt ur partiet. Ja, det är väl just det där sistnämnda. Om man företräder Sverigedemokraterna, eller bara för den delen är medlem och yttrar åsikter som antingen är nazistiska eller bara antisemitiska eller på annat sätt inte stämmer överens med vår ideologi, eftersom vi är antinazister, så åker man ut ur partiet. Gäller det även för Socialdemokraterna? Det tror jag inte. Alltså, det är ju så här att alla partier har naturligtvis medlemmar som inte helt och fullt ställer upp på partiets värderingar eller program. Så är det ju. Det är ju först när man upptäcker de här människorna som man kan göra någonting åt saken. Och vi har ju sett nu hur Socialdemokraterna verkar ha en liten egen plantskola, skulle jag säga, för antisemiter i form av SSU. Mm. Ja, för att vi ser ju Socialdemokraternas ungdomsförbund, där de har ju ertappats med flertalet företrädare som har uttryckt sig antisemitiskt, och flera starka socialdemokratiska fästen runt om i Sverige, där är ju antisemitismen som störst. Mm. Eller vad säger du? Ja, men det är det jag menar. Alltså, om man verkar i mitt parti och ertappas med att vara nazist, ja, då åker man ut med huvudet före. Verkar man inom Socialdemokraterna så tycks det finnas liksom en förlåtande ådra gentemot framförallt då antisemitism. Mm. Linus Bylund, om den uppskruvade retoriken. Tack så jättemycket för att du kommenterade idag, Linus. Tackar. Och tack för att ni tittade på Riks.